Tjena allihopa! Saitos här igen, the number one ginger gamer, och välkomna! Ska ni åka till South Park, the stick of truth! Och Nazi Zombies, kom efter oss, hjälp! Men sist vi körde så... kan du vara tysta nu? Så mötte vi Stans syrra. Jättemycket hoppa, jag är typ helt omöjlig död nästan. Och så hjälpte vi Manpare Pig-snubben. Och lut lite grejer och död lite Nazi Zombies. Jag gjorde inte så mycket mer. Haha, vi är zombie, kolla. Kul. In 3D. Oh yes. Men det här avsnittet så tänkte jag göra main questen. Jag såg det nu efteråt. Att jag måste tillbaka till kyrkan. Den som är där borta. Så jag kommer väl tillbaka när jag har kommit dit. Så, nu tillbaka. Så nu går vi till girlsen. Oh yes. Girls, girls, wanna do the girls. Hello girls. Very thankful for you texting us the records. We are one step away from finding out which girl among us is a two-faced bitch. Unfortunately, the record keeper at the abortion clinic from Paris. Kolla bakgrunden. Typ Disney. Karaktärer. Justin Timberlake. Vem är inte hög? Jag kommer inte ihåg vad han heter. Sunshine! Så, nu drar vi tillbaka till Kyle och snackar med han att de vill joina våran klan. Talk to the boys. Ask around. Maybe one of the other boys knows French. Ja, smart idé. Ja, nice. Vänta. Se vilken som är närmast. Oh, jag har två kvistar. What? Manpan. Man. Jag kan göra den. Vi gör den. Hoppsan, sorry. Do not despair, for many find Jesus only to lose him later, but the soul that does not abandon its search. Bla bla bla, hej då. Men det finns en travel här va? Någonstans ska det finnas. Jep, där uppe finns den. Då drar vi dit. Bam! Så drar vi till dit. Jag ska ju inte in hit. Jag ska ju till Kyle. För han är min boy. Så se, nu har de... Nu ska jag se här. Jag tror de kommer stå kvar här borta nu. Det som är så roligt, kolla nu. Det är fult om de står här borta nu allihopa. De har kört teleport grejen. Kom igen. De har teleport. Så. Council gather around. This must be something the new kid needs our help with. Sank fams on sobi unan bottom. What language is that? Some kind of strange orcish. I've seen this language before. In the kingdom to the north. Oh, the kingdom to the north? Whatever's written on these documents is somehow the key to us recruiting the girls to our army. Is that what you're trying to tell us, new kid? Ja. Come on, spit it out. Precis, precis så. Getting that document translated isn't going to be easy. To breach the kingdom to the north, you have another identity. Your name is... Nu ska jag dra till Kanada! It is now Larry Babinski. The quickest way to the kingdom to the north is through the Lost Forest. Head north, then north again, north, and then north. North, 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 north. Åh, oh, vad fult det där lät. Go to the photo dojo. Okej, okay, så vi ska ta ett foto på oss själva. Det är väl här någonstans, det tror jag. Tror jag, jag vet inte. Där ja, är den. Så vi ska... Perfekt, det är ju jättenära. Det blir skitbra. Då tar vi... Husan av! Allt den här går förbi, han bara... Ta ner hans grej. Schysst då. Ha! Hejdå! Spring! Så, nu drar vi dit. Och så ett foto. Vi är jävligt snygga! Tjena, Nazi Zombies. Hörs senare.
kanske en annan dag. Vi kommer upp dit då, jag kommer upp dit igen. Nej, skitsamma. Let's take some photo. Photo. What's up? Hi, here to get your passport photo taken? Just head into the room there and we'll get started. Kolla bilderna. Nej, jag hann inte se. Step between the lights, please. That's great. Okay, smile. Do you have anything else you could wear? Could you try something else on? Yeah, it's just not working. Let's try that other outfit. Hey, keep outfit. Yeah, it's just not working. Let's try that other outfit. Tyst. No, tell you what. How about just no shirt at all? Let's try that. What? Nope, with this light we're just gonna need you to lose that shirt. Alltså. Eller pedofil. That's gonna work better. Here we go. Oh, those pants don't work with the lighting. Could you roll up your pants? Or, you know what, just take the pants off too. Okay, that's good. Really nice. Yes, very nice. How about we lose the underwear? You sick son of a bitch! Stop him! You'll never take me alive! Nej, naken nu. Vad tål han inte? Ingenting. Eller, ja, då kör vi då. Din jävel. Pedofil. Ska dö, din jävel. Kommer ta dig en och en. Just det. Ah! Just det. Nej, det var fan inte han är pedofil. Han ska dö. Well, good job, kid. You're quite the fighter. All right, let's get this over with. Say cheese. Congrats, kid. You have your first passport. Tack. Tack så mycket. Min gode herre. Jag måste ta om allt gear här igen. Åh, vad drygt. Så. Snyggt. Level 12! Level 12! Nice! Ass nice! Ska jag späcka här igen? Jag tycker späckan här då. Fick jag någon ny perk? Nej, jag har ingen perk. Skitsamma, vi gör ingenting. Let's do this. Congrats, kid. You have your first passport. Thank you. Bye bye. Nu drar vi tillbaka till... till det stället. Oj. Sluta. Då har vi hit. Nu drar vi till Kanada. Äntligen. Oj. Hallå, utliggare. Eller hemlös. Oj, jävlar. The creepy forest. Maybe we should just stay put and wait for someone to rescue us. Nej. Spring! Jag orkar inte möta de där jävlarna. Så, nu är vi här. Nu har jag passport. Det ska funka nu. Hej. No matter which way you go, I block you. Ah, I see you have a passport. All right, hand it over. Papers appear to be in order. Very well. Oh yes! I hereby grant thee access to the great nation of Canada. Open the gate! Han är själv där säkert. Stopp, ej. Tack. Så nu är vi i Kanada. Den fyrkantiga världen. Welcome to Canada. Thank you. Måste se på det här då. Wow. Det är väl så Super Mario. Alltså det bästa. Alltså vad fan. Åh, vad fult. Alltså, oh my god, vad kul. All hail the prince and princess of Canada. Hail, yeah. Well, what have we here? A hero from the south? Not just anyone can pass the great border.
Oh my god. I am the Prince of Canada and this is my lovely wife. How can I help you? What's this? Sorry, but I don't know what this says. I've seen this language before, but I believe it's only spoken in a specific part of Canada. I suggest you travel west of here and seek out the Earl of Winnipeg. He can tell you where in Canada they speak this freakish tongue. But I warn you, the wilderness of Canada is filled with dire wolves. You know what dire wolves are, right? Right. They're like wolves, but they're dire. Seriöst? Det är det hundar. Holy shit. Nej, jag kan inte gå ut. Fan. Måste gå ut den här vägen då. Hej, hej. The princess creeped twice when she met you. That is a great honor. Hey. Right there. Here are your photos with the prince and princess. Would you like 2 8x10s or 6 5x7s? Then. All right, there you go. You can exit right through there. Well, I would have picked 5x7s. Jag trodde typ som en sån här Pokémon-grej, bara hej, hej, du är där, bara. Åh, alltså det här stället. Alltså det är så jävla grymt. Wannabe Pock. Spring! Ha! Vad är det där? Diamant. Här, när jag var här. Oj. Jag ser att det här stället är helt meningslöst och så sticker jag. Jag vill bara ge klart min... Åh, hjälp! Slå den jävla jäveln. Kom då. Slå den. Spöra. Åh, jävla många han var. Vad tål de inte? Jag ska kolla. Weak to fire. Vi kör den ändå. Nu kör vi. Oj, det var inte så mycket damage. Vi tar den här. Hoppas det blir en AE. Kvinnor, AE. Yeah! Muscles. Nu kan ni se få den här AE-stunden. Okej. Okay. Den! Okej, okay, det kanske är någonting jag vet inte. OP. Oh yeah. Ah, skit på mig! Hjälp! Jävlar! Det är det. HP. Mitt HP. Nej, jag kan inte... Fan också. Jag gillar Butters. Istället. Ta den där godisen och ät. Fick 1000 HP i alla fall. Nej, vi gör den här då. Vi kan mest hoppa. Vi tar den där som minst. Ha! Ja, dör han! Nice! Awesome, nice. Heal och ta bort grosen. I got you back, yo! Här har vi ingen som kvar. Men han har ju ingen superkraft nå mer. Vi tar... Kyle. Kyle är cool. Jag dör ju snart, hjälp! Nej! Åh, nej. Alltså jag är så dålig på att dodge, jag bara, nu kör vi. Vad är den här då? Åh, nice, ability up. Awesome. Abilities då, vad har den här killen då? Okej, okay, vi så. Left button until you start to lose control. Jaha. Bra där. Åh nej! Jag kommer dö när jag kommer förlora! Nej! Jag förlorar alltså. Oh my god. Nej, jag bara springer från dem. Fuck them. Fuck them, säger jag bara. Nu sticker vi. Spring! Kommer gå upp här.
What? Ja, visst. Wow, what the fuck? Nice, kolla. Modifiera den här kanske. Nej, inte den här. Den här ska vi modifiera. Vi fick något bättre. En klipp. Oh, den ska jag ta. Mycket bättre. Nu går vi. Kom här. Spring. Haha. Ja. Tjena. Okej, okay, tack. Oh, vi ska hit. This writing is definitely Canadian. But why should I help a foreigner when Winnipeg is completely overrun with diabans? Tell you what. Kill off all the diabans in the north of town and I'll help you however I can. Okej. Ja, visst. Jag gör allt dirty jobb. Allting. Så, nu är de förgiftade. De är fula. Oj, hjälp vad många det var. Hjälp. Kör på någon jäveln. Åh, slowed. Awesome. Kom in Chaos, kom in, gör något grymt nu. Jag är typ den bästa attack du kan. Kolla honom. Den! Ja, jag fick rätt tro i alla fall. Ja! Tack! Nu vet vilken stund är. Tack. Jag har aldrig testat såna attacker. För jag är typ efterbliven, jag kan inte såna attacker. Så har jag ingen AI-spel eller? Fan också. Vi tar den där jäveln. Ah, brinner i alla fall. Gör chaos igen en stund tror jag. Det blir bra. Och jag är grym på det här nu, jag kan det här, ja. Den här är så jävla OP, alltså den stunnar alla omkring liksom, det är skitbra. Men, det var ju gej. Nej, men nu kör vi. Alltså, bara så suger jag stick. Ta Cartman coolast. What's up, Cartman? Victor! Sådär. Sen så kan vi döda den där jäveln med den, om det går. Nej, gick inte. Då tar vi den här och kör på de där. Åh! Oh, Cartman är... Jag kom på den nu. Cartman är uppe som fan till de här. Ja, tack! Nu kom jag på det. Mm, coin. Nice. Nice. Döda dig! Lugn, jag har Cartman med mig. Tar vi den här. Haja! Slowed. Sen så vet du det, är vi den. Och den. Döda jävlar! Nej, så tog de inte! Oh my god, vad nära de här. Nice, är vi den nu. Är vi den, och den. Bam! Oh yes! Fuck yeah! Fuck yeah! Men jag tror jag ska byta, vet du, det var nice att ha Cartman på den här. Jag är sönder. Jag ska byta... Varför är den sådär för? Jag vet inte, det här är ni sämst. Modify. Fire. Unclip. Modify. Unclip. Equip. Så tar vi på Frozen på den här. Sån där skit. Frozen är ganska bra, de blir slowade och typ är de segare. Hehe, där har du. Jävlar, du dödade mig först, du ska dö. Ha! Nu jävlar! Burn to hell. Slå på dem där.
Kom igen, jag gör mycket damage nu, Cartman. Kom igen, kom igen. Åh, oh, så jag mycket bättre. Cartman tål ju ingenting, han är noob. Han har inte riktigt... Oh, han dog. Han dör nu. Pip, pip, pip. Yeah! Alltså Cartman, du är OP! Du är så jävla OP! Cartman, Cartman! Det är bara två kvar nu, tror jag i alla fall. Bra Cartman! Så ska det låta. Åh, fis! Fast han är lite för lite damage fortfarande. Jag kommer ändå dö. Nej, Cartman! Fast jag kommer ändå överleva det lugnt. Så. Vad är det här då? Ja, ah, Victory. Vart är jag? Jaha. Så nu är klockan questet. Tror jag i alla fall. Hoppas jag. Nej, jag var inte där. Vad är här? Eller? Hoppas jag att det var. Okej, okay, den kvar. Jättekul. Vad fan hände där borta? Så kolla. Hey you. This poor citizen was killed by a dire bear. You know what a dire bear is. Men åh, oh, jag skulle. Oh my god. Men jag trodde det var. Oh my god, jag ser alla ritar. Oh jävla många av dem. Nej, fan. Åh, oh, jävlar! Lasergrejer! Nej, så... Saitros, vad gör du? Jag vet inte. Mm! Penny Cartman, gör all fucking damage du bara kan nu. Oh! Nej, fan också. Han låg fan också. Nej! Varför trycker jag inte tidigare för? Nej, jag kan inte heala mig, jag kan inte heala mig! Fuck! Jag kommer dö, jag kommer förlora. Fuck my life. Mm. Bye bye! Fan också. Börja om. Börja om, nu tar vi den här. Nu vet jag vad jag ska göra. Jag ska stunna en, tror jag. Är inte Butters? Butters? Butters ska vi inte ha. Cartman ska vi ha. Glad you gotta fight dire bears and not me. Vad gör jag? Kom igen då, alla tre är... Nej, bara en. Fan också. Nu gör vi en gång så här. Nu vet vi att de kan skita på sina saker. Mm. Nej, vad? Nej, vadå slowed? Vad fan? Åh, det rykte det där. Nu gör vi den här på den. Så, nu Cartman, kom igen och gör all din jävla kraft du bara kan. Ja, en sån här tid så är de död. Det är det. Varför? Varför? Dö inte, dö inte. Mm, nu gjorde jag rätt. Tack. Nu har vi vunnit det här då. Bra. Oj. Jag måste fixa det här med den här grejen igen. Eller vänta, tål de här eld förresten. Weak to shock. Oh my god, det visste inte jag eller. Ja, ah, skitsamma.
Gör ingenting, nu dör de i alla fall. Kom igen nu, Hartman! Fis! Oh, nice! Du! Bort med questgrejen. Kan jag byta här nu? Nu ska vi göra fort här. Chock. Så tar vi den här. Eld. Let's get. Vänta, jag ska ta upp sakerna. Yeah! Oh, jävla mycket pengar jag har. Holy shit. Och kanadensiska pengar. Jag har gjort mitt jobb. Vad gör vi nu då? Actually written in the language of Eastern Canadian. The Minister of Montreal can translate it, but I'm afraid the Prince has imprisoned the Minister of Montreal in the caverns of Quebec. Me. I will speak with the Prince. Return to him, and he should let you speak with the Minister. Boy, oh boy, I will have the most. Oh, you did that for that. We can get a snål. Oh, we can get a compass. Stick. Ja, dör allihopa, men nu måste jag om allting. Det tänker jag inte göra. Vad han? Ja, där står jag. I understand you wish me to release the Minister of Montreal. I'd like to help you, but I think this might be another ploy by the Bishop of Banff to have Montreal allowed back into the kingdom. Some Canadians think our nation should be united again, my lord. Shut up! Who the fuck are you? Listen, it's all because the Bishop of Banff is a liberal. He does things just make life difficult for me. I must ask you to perform another noble quest. Go to Banff and kill the bishop. Kill the bishop of Banff? Shh, you, shh. Kill the bishop of Banff for me and bring me his balls as proof. Do this and I shall allow you into the catacombs of Quebec. Make haste! Ja, men jag tänkte avsluta avsnittet härifrån. Jag hoppas ni verkligen gillar det här avsnittet. Det var jävligt roligt. Det var kanadensiska grejer och all sån här skit. Ja, glöm inte att like, kommentera och prenumerera på min YouTube-kanal för lite mer awesomeness South Park. Så hörs vi när jag ses i nästa video. Hej då!